Amen. Underbart. Fantastiskt roligt att träffa nya vänner och nya människor. Och den enda kända ansiktet jag ser här, det är ju Andreas som sitter där. Han har ju varit lite av vårt skötebarn där hemma i Alingsås. Och jag har känt honom sedan han var liten grabb. Och det är underbart att se vad Gud har gjort i hans liv. Amen. Halleluja. Ja, fantastiskt, Christer. Halleluja, höra ditt vittnesbörd. Det är ju Christer i grund som är orsaken till jag är här. Han har hållit på och mejlat mig och ringt mig och berättat om vad Gud har gjort i hans liv. Och så säger han att vi måste träffas. Ja, det skulle vara roligt, sa jag. Ja, hur kan vi ordna det då? Ja, men du måste komma här och ha något möte. Ja, det skulle ju vara roligt. Så du får väl ordna till någonting då, så här. Och därför så är jag här nu och på väg vidare upp till Almenningbo uppe vid Lindesberg. Ja, för de som inte känner mig så heter jag alltså Sven Nymo och har mina rötter uppe i Nordnorge, uppe i Bodø. Om det är någon som vet var det ligger. Det är ganska långt upp dit. Men där är jag född och där har jag växt upp. Under krigets hårda villkor. När jag var 8 år så fick jag en sån här vision som du säger. Jag fick se Jesus. I en drömvision. Och han är fantastiskt vacker. Halleluja. Så som du säger här. Och den här drömvisionen såg jag Jesus komma ned över en dal där jag hållit på att jobba med mina skidor som hade gått sönder. Han sträcker ut sin hand. Och när han sträcker ut sin hand sträcker jag ut min hand och han tar min lilla hand i sin. Och sen fick jag vandra med hans sida ned över dalen. Och jag kommer ihåg den här drömmen precis som jag ser den för mig. Precis som det skulle vara nu. Han står där. Lika levande. Halleluja. Och jag var så stolt. Tänk att Jesus har kommit och ville ta med mig i sin hand. Det var en fantastisk känsla. Så jag förstår att det var första gången som jag verkligen fick en kallelse från Gud och jag var 8 år. Det var strax efter kriget. Men jag blev ju inte frälst. Men jag trodde på Gud, jag trodde på Jesus. Jag bad många gånger till Jesus och under min uppväxt och ungdomsåren. Men jag tog inte liksom beslutet att följa Herren förrän jag var 23 år. Så jag var tvungen att se döden i vit ögat ute på Atlanten. I full orkan, full storm. Och vi fick brand ombord i den stora tankbåten full med olja. Vi låg och drev ute på Atlanten. Vi blev kommanderade ned i maskinrummet. Och försöka släcka elden. Jag hade sett en tankbåt som hade exploderat. Så jag visste att detta är allvar. Det enda jag kunde tänka. Jag kanske inte bad så där mycket. Men det enda jag kunde tänka. Gode Gud. Om du hjälper och räddar oss nu så ska jag bli en bättre människa. Jag visste ju inte det här med frälsning. Vad det riktigt innebär. Bara men... Jag sa jag ska bli i alla fall en bättre människa. Så jag liksom tog ett beslut där att om Herren räddar oss
så ska jag bli frälst och bli en kristen. Kom till Norge, hem till Norge och träffade några släktingar som var kristna. De tog mig med på möte. Och där, det här måste vara, kan det vara 52 år sedan. Så det är några år sedan. Det var fullt hus i kyrkan. Folk de stod där framme och spelade, sjung och prisa Herren. Det var profetior och tungotal. Och det var ett otroligt starkt möte. Och jag kommer ihåg att när de profeterade det, så tänkte jag, men hur kan dessa människor veta allt om mig? Så hela mitt liksom liv blev avslöjat där inför Gud. Och jag förstod att idag måste jag ta steget, vända om och bli frälst. Så där gick jag och min kusin fram där. Det var säkert 1000 människor inne i det här mötet där i Philadelphia kyrkan i Kristiansand. Och det var någon fantastisk att få böja sig ner. Ödmjuka sig. Det stolta, hårda, stenhjärtat fick böja sig inför honom som kan smälta stenhjärtat. Halleluja! Prisat vare Herren! Och jag grät som jag aldrig hade gjort. Jag grät ut all min synd och min nöd och min ångest och min bedrövelse. Och mina frågor om livets mening. Allt detta det grät ut där nere vid korsets fot. På första bänken. Halleluja, tillsammans med min kusin. Vi blev frälst. Halleluja. Halleluja. Amen. Halleluja. Och det första jag märkte, det var att det blev så stilla här inne. Förut det var som ett upprört hav. Men den kvällen blev det stilla här. Guds frid kom in i mitt hjärta. Halleluja! Halleluja! Amen! Jag blev frälst. Fick mitt namn skriven i livets bok. Åh, vilken nåd. Halleluja! Sen har jag fått vara med både om medgång och motgång och kriser i livet av olika slag. Men Herren är trofast. Han för sitt folk fram. Amen. Amen. Halleluja. Innan jag säger något mer så kan jag berätta att det finns något DVD där nere. Från vår lilla försommarkonferens där nere i Grefsnäs eller utanför Allingsås. Ta gärna med en sån, 150 kronor. Sen är det en sån här helt färsk CD-skiva från Radio Full Gospel nu i fredags då jag tog upp ett tema. Vem är antikrist och tillber kristna judar och muslimer samma Gud? Den tema tog jag upp där. Sen har jag en liten hälsning här ifrån Indien. Det är min kärbroder pastor John Raja som jag har jobbat med i 20-30 år. Först mötte honom första gången 1983 i Indien. Då var han bara en ung grabb. Jag förstod att den här mannen har en stark kallelse på sitt liv. Halleluja. Vi har haft kontakten sedan dess. Jag har fått vara där hos honom flera gånger i Indien. Senast nu i februari-mars. Och Gud har gjort fantastiska under genom den här mannen. Han har rest upp över 300 församlingar. Har 5 barn hemma, över 700 barn. Som har räddat ifrån tsunamikatastrofen där och ifrån gatan. Så Gud har gjort fantastiska
under i den här mannens liv. Ta gärna med en sån här. Och vill du hjälpa till att de här barnen ska få en julklapp, så ta gärna, fråga Herren vad du kan göra för dessa barn. Det är fantastiskt att få se 3, 4, 5, 6, 700 barn stå upp och prisa med lyfta händer, prisa Gud. Det är en fantastisk känsla. Halleluja. Halleluja. Så Gud gör under på vår jord idag. Och Gud kallar sitt folk till helig strid för evangeliet. Halleluja. Amen. Prisat vare Herren. Det var ett annan upplevelse som kom för mig här när Christer berättade om hans möte med Jesus. Första gången jag kom till Sverige, det var 1964. Jag skulle till Örebro och hälsa på släktingar. Då var det stora tältmöten ute på Baronbackarna i Örebro. Och jag kom med på de här tältmötena. Och jag skulle vara med där och vittna. Jag var ju ganska nyfrälst då. Skulle vara med där och vittna och berätta vad Gud har gjort i mitt liv. Och det var ju underbart och roligt. Det var mycket folk på den tiden på mötena. Full fart. Lovsång och tillbedjan och tungotal och profetior. Och Gud gjorde stora under. Det var i det här Maranata-tältet ute på Baronbackarna. Och när jag stod där och vittnade, så plötsligt så hände det märkliga saker. Folk började bli helad nere i det här tältet. Utan att någon hade lagt händerna på folk och bett speciellt för dem. Så folk bara stod upp och berättade, jag blev helad. Jag blev befriad från ryggsmärta. Jag blev befriad från nacksmärta. Händer och allt möjligt sånt där. Folk blev helad. Och jag visste liksom, jag bara kände Guds kraft. Vad mäktigt utgjuten där. Och jag visste ju inte riktigt vad är det som hände. Jag förstod ju att det var något väldigt kraftfullt. Sen kom jag tillbaka några år efteråt till Örebro. Så var det en äldre broder som satt och grät i mötet. Och jag undrar om vad det var för problem han hade. Och sen efter mötet så började jag prata. Han frågade, vad är det något speciellt vi ska be för? Och då säger han så här, jag är så gripen för jag tänkte när jag satt här och lyssnade på det. På de här mötena på Baronbackarna, på tältmötena där. När du står fram upp där och vittnar det. På plattformen. Plötsligt så ser jag tältduken bak dig öppnas. Och så kommer Jesus in. Och ställer sig bak dig med upplyftade händer. Halleluja. Och han sträckte ut sina händer där över skaron där som satt där. Och det var då folk började bli helade. Amen. Så han är här. Halleluja! Och två eller tre är församlat i hans namn. Där är han själv mitt ibland oss. Amen! Det är det som är så fantastiskt att när vi samlas i hans namn så är han där. Halleluja! Prisat vare hans namn. Ska vi stå upp? Och prisa Herren. Halleluja! Kedala vassantoria. Halleluja! Jag vet inte vilket behov du har, men Gud känner din längtan, känner ditt hjärta, känner dina behov. Halleluja. Och han vill möta dig, vilket behov du än må ha, så är han här. Kiralama santua, halleluja. Fader, vi bara lovar och prisar och ärar dig, Herre. Vi bara tackar dig, Jesus, för din heliga ande, Herre. Halleluja. Tack för din smörjelse, Gud, som bryter alla ok, Herre.
Tack att du är den som kan förnya oss både till ande, till själen och till kroppen, Herre. Halleluja. Tack att du är den som helar alla våra brister, Herre. Tack att du är den som förlåter alla våra synder, Herre. Och botar våra sjukdomar. Halleluja. Och vi bara prisar dig, Fader, för den här lilla församlingen, Herre. Halleluja. Tack för den här församlingen, Herrens vingång, Herre. Tack för pastorn här, Ove, Herre. Och välsigna honom, Herre. I Jesu namn, välsigna hans fru, Fader. Låt din härlighet bli uppenbarad, Herre, i Jesu namn. Halleluja. Fader, vi ber om en andeutgjutelse, en mäktig smörjelse, Herre. Halleluja. De bara bryter alla ok, Herre, och sätter alla slags fångar i frihet. I Jesu Kristi namn. Kurralama santua. Halleluja. Och bara släpp det till och prisa Gud. Amen. Halleluja. Halleluja, vi prisar dig. Halleluja, vi lovar dig. Halleluja. Åh, vi lovar dig, vi prisar dig. Åh, vi ärar dig, halleluja. Tack att du sträcker ut din hand, Fader. Och du vill stadfästa ditt ord, Herre. Vi prisar dig. Halleluja. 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 Amen. Amen. Kom här i Jesus. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Urra sikara la basantara la mare la gege. Ikara la basakara la basantara la masandia. Oh, halleluja, halleluja. Tack för din helande kraft, halleluja. Halleluja. Oh, vi prisar dig. Oh, vi lovar dig. Amen. Varsågod, sitt. Amen. Hur lång tid har vi på oss här? Hur långa möten brukar ni ha? Va? 16. Okej. Okay. Ja. Då kanske jag ska bara i korta dag säga lite grann här om. Vi har en otrolig trons kamp framför oss. Amen. Som Guds församling och Guds folk. Den väldiga krafter strider om makten och herraväldet över människornas hjärtan och tankar och sinnen. Och det är en ting som Satan hatar av hela sitt hjärta. Och som han försöker på olika sätt att få bort. Och det är det här. Ur gamla korset. Han hatar detta korset. Och det finns krafter i vårt samhälle idag. Som på olika sätt motarbetar Gud och Guds församling och Guds verk. Och därför så behöver vi som Guds folk bli rustade som aldrig förr. Och bli frimodiga som aldrig förr. Och bara för att ni ska förstå lite av den här kampen. Så skickar jag runt det här bilden här. Det här det är, kan föreställa den nya bilden. Av Norges kors. Det är alltså en lobbygrupp som arbetar frenetiskt för att ändra Norges grundlag och för att göra ett nytt kors eller en nytt flagg.
Och alla känner till vad den här månskäran innebär. Så det är krafter i rörelse. Ni kan gärna titta på den bilden innan jag säger någonting mera här. Och jag tog upp det här. Herren har manat mig att ta upp den här frågan. Det är ju ett mycket känsligt område att ta upp. Men jag tror att Gud måste få väcka profeterna som börjar tala klartext. För tyvärr så är det så många pastorer och evangelister som inte liksom har frimodighet att ta upp kontroversiella frågor. För det att man är rädd för den här striden. Men Gud vill befria sig från fruktan och rädsla. Amen. Halleluja. Så vi kan bli som lejon. Som inte drar sig undan. Stridens, stridsfältets höjder. Amen. Och det är den här kampen om vem är antikrist. Och jag kanske ska försöka koncentrera mig lite grann på det här. Och tillber muslimer, judar och kristna samma Gud. Nej. Och till det måste vi bara säga ett ovillkorligen nej. Nej. Och jag måste ju först och främst gå in på vad profeterna säger. Från gamla förbundet, vilken grund står vi på som kristna? Och då får vi ta profeten Jesajas, den 28 kapitlet. Då profeterar Jesajas lite grann om vad Gud skulle göra i framtiden. Och så det säger han så här i den 16 versen. Därför säger Herren så. Se, jag har lagt en grundsten i Sion. En beprövad sten. En dyrbar hörnsten. En fast grundval. Och den som tror på den behöver inte fly. Amen. Här talar alltså Gud genom profeten att Gud ska lägga en grundsten i Sion. Eller om vi säger så här. En grundsten för hela mänskligheten. En beprövad sten. Som ska vara en hörnsten och en fast grundval. Amen. Så det finns alltså en fast grundval för Guds folk att bygga på. Och det är också den grundvalen som Paulus talar om i Efesbrevet. Det andra kapitlet. Och den 20 versen, vi flyttar till Nya testamentet. Ni är alltså uppbyggda på apostlarnas och profeternas grundval. Där hörnstenen är Kristus Jesus själv. Det är alltså den grundvalen som vi som är kristna, som församling och enskilda individer har blivit planterat på. Och Jesus sa en gång till Petrus att du ska inte längre heta Petrus, Kefa ska det vara. Och det betyder klippa. Och på denna klippa ska jag bygga min församling. Och dödsrikets portar ska inte få makt över henne. Amen. Så Gud har alltså lagt en grundval som håller för tiden och för evigheten. När Jesus ropade, det är fullbrakt en gång för alla på Golgata. Templets förlåt rämnade och det blev synligt in i det allra heligaste. Vägen var öppen. För hela mänskligheten. Det är inte bara judar Jesus kom för. Utan han kom för en fallen värld. Halleluja. För att öppna vägen för gemenskap med vår himmelske fader.
Men nu säger Bibeln mycket om ett vildjur som ska stiga fram i den yttersta tiden, vilken Bibeln kallar för antikrist. Och Johannes, han skriver så här att redan nu så finns antikrist ande verksam. Och på vilket sätt verkar antikrist ande? Ja, det säger han klart och tydligt. Varje ande som inte erkänner att Jesus Kristus är kommet i kött är inte från Gud, utan är antikrists ande, säger han. Det är alltså en andemakt som förnekar, säger Johannes också, Gud som fadern, som far. Och Jesus, när han lärde sina lärjungar att bedja, så sa han: när ni träder fram inför Gud, hur ska ni bedja då? Jo, då sen, då ska ni börja med att säga: Fader vår, du som är i himlen. Alltså Gud, han är far, säger Bibeln, för allt skapat, halleluja, för hela kosmos. Gud är fader för allt som är skapat. Han är skaparen, han är Herren. Därför så kan du läsa i Apostlagärningarna, där när församlingen kom samman, så började man att tillbe Gud som skapare. Amen. Och man bad och prisade Gud så starkt att till och med marken skakade. Guds ande var där. Amen. Det var en hängivenhet. Det var en förlossning i anden när Guds folk kom tillsammans. Man proklamerade Gud som skapare och Herre. Och så proklamerar man Jesus Kristus som Herre och frälsare. Amen. Halleluja. Prisat vare Herrens underbara namn. Och det är alltså det här som Satan hatar. Därför så kan man säga djävulen, han arbetar på ett sätt att försöka ge människorna falsk religion. Som pastorn var inne på här, att vi tror inte på religion. Religion kan inte frälsa världen. Religion har aldrig frälst en enda människa. Men tron på den uppstående levande Kristus kan frälsa varje syndare på den här jorden. Amen. Prisat vare Herren. Halleluja. Så antikrist ande är alltså verksam i opposition och i uppror i mot Gud som skapare, som fader, i uppror och i opposition mot Jesus Kristus som Guds son. Och han erkänner inte heller den helige ande som Gud. Vi tror på treenigheten. Vi tror på Fader, Son och den helige ande. Och de är ett, halleluja. Amen. Precis som du är en treenighet skapad i Guds bilde med ande, själ och kropp, så är Gud en treenighet. Fader, Son och helige ande. Amen. Halleluja. Och Gud har lagt en grundval för varje människa och gett varje människa en möjlighet att bli frälst. Och till slut så måste jag ta upp lite grann det här frågan om. Det finns en otrolig sekulariseringsprocess nu i svenska kyrkan. Och jag och min fru har varit tvungen nu de här dagarna att ta konsekvenserna av detta. Vi har tillhört EFS församlingen i Alingsås. Den här EFS församlingen var på väg att bli en fri församling under några år. Det var mycket som hände, människor blev frälsta och saker och ting var på gång. Så vi upplevde och vi trodde att församlingen var på väg att bli en fri församling. Men tyvärr så blev det för mycket prästvälde
Och man kunde inte släppa Svenska kyrkan. Det innebar att när den nya ärkebiskopen trädde fram och bland annat förnekar jungfrufödelsen som det gudomliga miraklet som Gud gjorde för att öppna väg för mänskligheten att bli frälst. Hon ifrågasätter alltså detta. Och det andra var hon deklarerade att judar, kristna och muslimer tillber samma Gud. Då förstod jag, gode Gud, antikrist ande har lyckats med att förblinda präster och predikanter och biskopar så till den grad att de är beredda att kasta allt över bord vad våra fäder har kämpat och gett sitt liv för. Och det innebär att vi var tvungna att ta konsekvenserna av detta och lämna Efesförsamlingen. För vi såg att de är inte beredda att släppa greppet om Svenska kyrkan. Och vad jag kan se och förstå så finns det ingen möjlighet för Gud att verka i en kyrka som förnekar huvudpelaren i Guds församling. Att Jesus Kristus blev inkarnerad genom den heliga ande. Kom in i den här världen, halleluja. För att bli så en av oss, halleluja. Han var Gud, men han blev människa. Han är 100% Gud, han var 100% människa, halleluja. Han blev en av oss, halleluja. För att betala priset för oss, för att frälsa och rädda oss, halleluja. Så vi kände, det går inte längre. Vi trodde på att det skulle kunna bli en förändring, men antikrist ande verkar i kyrkan, i biskoparna, som har sagt, som har nu gjort en ekumenisk rörelse i det här landet där alla religioner är involverad. Och i den här gemenskapen, i den här ekumeniken, så kan du inte predika att det finns en väg till Gud, utan du måste erkänna att alla vägar bär till Gud. Mina älskade vänner, det är midnattstimme på jorden. Vi har en kamp att utkämpa. Och må Gud förbarma sig över oss och hjälpa oss här i denna tiden att vi kan predika korset som aldrig förr. Halleluja! Och till slut så måste jag bara ta upp lite grann här då vad en av kristenhetens mest kända och främsta islamkännare och forskare säger. Så här om islams grundare och historia i sin bok Islams invasion. Då säger han så här. Har vi tid att tar vi några minuter? Okej. Så skriver han så här. Och det här är någonting vi kommer att tvingas ta ställning till. Det här är beviset. Islam är i själva verket ett gudomliggörande av 600-talets arabiska kultur. I djupaste mening är islam mer kultur än religion. När islam blir den dominerande religionen i ett land, ändrar den kulturen i det landet och omvandlar den till den kulturen som rådde i 600-talets Arabien.
I England är situationen häpnadsväckande. Med pengar från de enorma tillgångarna på arabisk olja köper muslimerna nu övergivna anglikanska kyrkor och gör om den till moskéer i sådan takt att England kommer att bli den första muslimska nationen i Europa. Mina älskade vänner, ser vi hur långt det har gått? Muhammed tog den arabiska kulturen och seder som omgav honom och omgjorde den till religionen islam. Och eftersom det inte fanns någon tanke på personlig frihet eller medborgerliga rättigheter i 600-talets arabiska stamtillvaro erkänner islamisk lag inte någon yttrandefrihet, religionsfrihet, församlingsfrihet eller pressfrihet. Det är därför som icke muslimer, såsom kristna och andra religioner, rutinmässigt förnekas även de mest grundläggande medborgerliga rättigheterna. Och så skriver han lite grann här om kvinnornas situation. Den ökenbetonade klädsel en okunnig nomadstamkvinna bar i öknen i 600-talets Arabien anbefals av islam idag som klädmote för muslimska kvinnor i alla länder. Att täcka sig från huvudet till fot för att skydda sig mot ökensolen och sanden är både praktiskt och förståndigt om man lever i en öken. Men att överallt påtvinga kvinnor sådan ökenbetonad klädsel är en form av kulturimperialism. Hedniska seder och riter och religion har satt ett outplånligt stämpel på islam och är en arabisk kulturreligion. Mekka behärskades av Qurayshiterna, den stam som Muhammed tillhörde, och såg till att det fanns en avgud för varje religion vid det hedna tempel som kallades Kaaba. Minst 360 gudomar var representerade vid Kaaban. Qurayshi-stammen som Muhammed tillhörde var speciellt hängiven Allah, månguden. Allah är alltså månguden. Och i synnerhet Allahs tre döttrar som betraktades som medlare mellan människorna och Allah. Dessa tre gudinnorna, Allat, Al-Ussa och Manat, spelade en viktig roll i tillbedjan vid Kaaba i Mekka. Det arabiska namnet på Muhammeds far var ordagrant Abd Allah. Hans farbrors namn var Ubayd Allah. Dessa namn avslöjar hur personlig överlåtna Muhammeds hedniska familj var i sin tillbedjan av Allah, månguden. Den historiska bakgrunden rörande ursprunget till och betydelsen av det arabiska Allah avslöjar att Allah inte kan vara de bibliska patriarkerna, judarnas eller de kristnas Gud. Är vi eniga? Amen. Amen. Halleluja. Allah är endast ett uppfräschat och förstorat hednisk mångud från Arabien. Muhammed trodde på och praktiserade, och det här det är något som jag har skrivit,
heller lagt till. Så det är inte han som har skrivit boken. Muhammed trodde på och praktiserade vad Paulus skriver i Romarbrevet, syndens och dödens lag. Därför så kunde han också skriva så här i suran 47:4. När ni möter de otrogna, alltså de som inte böjer sig för islam, så ställ till ett blodbad ibland dem och högg huvudet av dem. Det är alltså månguden Allahs religion. Mina älskade vänner, Koranen förnekar uttryckligen treenigheten. Koranen förklarar att Gud inte är fader och att Jesus inte är Guds son. Inte heller är den helige ande Gud. Konklusion. För det första profeterade gamla testamentets skrifter enligt nya testamentet tydligt om Jesu födelse, liv, död och uppståndelse. Det räcker med några exempel. Mika 5:2 ger oss namnet på den staden där Messias skulle födas. Den dag Kristus dog uppfylldes inte mindre än 33 gammaltestamentliga profetior. Kristi tillkommelse försiggick av Johannes döparens predikningar som predikade i Elias ande och kraft i enlighet med profetierna i Jesaja 40 och Malaki 4. Detta står i bjärt kontrast till Mohammed, vars ankomst inte förutsades av vare sig av hedniska siare eller gamla testamentets profeten eller nya testamentets apostlar. Mina älskade vänner, vi lever i den yttersta tiden. Halleluja. Antikrist ande är verksam. Och han kommer att få många efterföljare. Så då blir frågan, hur många efterföljare ska den sanna och levande Guden få? Halleluja! Hur många lärjungar ska Jesus få i den här tiden? Amen! Hur många vill vara lärjungar? Amen! Halleluja! Prisat vare Herren! Och Gud kommer att lägga sin mantel över de som blir profeter, som vill bli apostlar. Halleluja, som vill bli evangelister. Gud kommer att lägga sin profetiska mantel. Halleluja. Amen. Halleluja. Vad ska vi då göra med alla muslimer som kommer in i detta landet? De behöver att få möta Guds kärlek. De behöver att få möta Guds kärlek. Halleluja. Amen. Jesus har dött för varje muslim. Och vi ska rycka den ut ur fiendens käftar. Halleluja. Gud vill frälsa muslimerna i Sverige. Amen. Gud vill väcka sig bland muslimerna. Amen. Halleluja. Gud vill väcka sig i Skandinavien. Amen. Vill du vara en lärjunge? Det kommer att kosta någonting, men Gud kommer att ge dig kraft. Amen.